Of Monsters and Men med Little Talks. Vi slänger in en önskelåt här nu. Isabella från Borås. Hallå! Hallå! Hej! Hej! Hur är det? Det är bara bra. Vad gör du? Vad gör du? Jag sitter i min postbil. Jaha! Och får inte dela ut post. Mm. Lyxigt! Så, har du parkerat den nu när du pratar i telefon? Ja, det har jag faktiskt. Ja, det är det. Isabella, du har ett väldigt fint namn tycker jag. Tack. Ja, jättefint. Var är du exakt just nu om jag får fråga med postbilen? Nu är jag i Sandared. Ja. Jag känner inte till Sandared så himla bra. Hur ser det ut där? Det är massa, ja, det är industriområde typ, så det är massa företag bara. Aha, okej. Okay. Ja. Jag vet inte så mycket själv faktiskt, att jag är nyinflyttad från Örebro. Oj, men gud, det är svårt jobb då att köra ut post. Mm. Ja, lite grann. Men då lär du dig hitta väldigt bra i alla fall. Ja, det gör jag. Men använder man kanske en GPS inom postbranschen nu? Nej, man kan ju tro det, men nej, faktiskt inte. Va? Inte? Men hur hittar du då människa? Ja, man får några dagars upplärning och sen så är det bara chansa lite. Ja, det verkar ju nästan läskigt tycker jag. Låter som min tid som brevbärare. Du chansade lite. Jag chansade hejvilt. Jag kan tänka mig att folk blir sur om man chansar för mycket, så fel kommer det fel. Jo, det händer. Men jag tänker att det är väl också ett bra tillfälle för folk att kunna sluta sig samman någonting liksom, tillsammans. Ja, just det, när man i kvarteret träffas på kvällen och byter post. Ja. För att Isabella var det där innan, man bara, här är din och den är min. Bringing people together. Vi ses imorgon igen. Ja, det, varför inte? Det är en ny take. På grannsämja. Men du, när måste du gå upp då? Ja, just nu så bor jag ute i Skene. Det ligger 3 mil ifrån Borås. Ja. För jag får min lägenhet imorgon. Okej. Okay. I Borås. Ja. Så att jag går väl upp i 6:20. Ja. Och hur länge är du ute på den här rundan då? Det är 2 runder per dag. Okej. Okay. Så jag slutar i regel vid 4 ska jag göra, men... Det är 6 kanske. Oj. Det är långa dagar alltså. Långa dagar? Ja, ibland får man gå hem när man ska, men det är rätt mycket övertid faktiskt. Jaså. Ja. Men trivs du med ditt jobb då, Isabella? Ja, det gör jag. Ja. Hur kom det sig att du har bytt stad då? Min flickvän bor i Skene faktiskt. Så att... Jaha, men då har ni fått lägenhet i stan nu då, eller? Nej, det är jag som flyttar. Hon bor fortfarande hemma. Okej, jag förstår. Ja. Men Skene, ligger det på landet? Ja, det kan man säga. Mm. Det ligger en bit ut. Mm. Ja. Men vad tycker du om Borås jämfört med Örebro hittills? Ja, det regnar ju konstant. Gör det? Är det Borås känt för det, eller? Ja, det är det? Men det går inte en dag utan att regna. Men va? Låt ärligt. Jag säger bara det. Jag menar det. Det låter ju trökigt. Jaha, men mer då? Hur är själva stan, tycker du? Ja, den är jättemysig så med å i... Ja, det rinner ju någon å där i stan. Ja, jag brukar inte vara så mycket inne i stan, men... Du har mest varit i Skene hittills, precis. Men Örebro är ju jättefint, tycker jag. Ja. Men jag kände att jag skulle ta ett steg och flytta nu. Ja, men det tror jag att du gjorde rätt i. Ja. Det är jättebra att få lite nya perspektiv. Ja, det tror jag också. Hörru du, det är din flickvän... Nej, vänta nu. Det är din och din flickväns låt det här. Ja, kan man säga. Romantiskt. Får vi veta någonting om bakgrunden till varför det här är er låt? Nej, jag tycker bara den passar in väldigt bra på oss. Ja, okej. Vilken har du valt då? Don't Wait med Mapei. Du, då tar vi och lyssnar på den nu. Lycka till med rundan. Ja, tack. Hej! Hej då! Hej! Nyblivna boråsaren Isabella som önskade Mapei Don't Wait till sin flickvän, kan man säga. Det var deras låt. Yep. Och Isabella hade varit inne på vår hemsida och fyllt i önskeformuläret. Och det kan alla göra som lyssnar på det här programmet. Ni är så välkomna att önska låtar. Väl mött på sverigesradio.se/p3. Trevligt sagt. Snyggt. Jag måste få ta den här leken som Hanna berättade om. Hej! Jag och min kompis brukade leka att vi var poliser som skulle hitta Olof Palmes mördare. Vi gick runt och letade efter mordvapnet som vi kom fram till var en kniv. Vi låtsas rökte pinnar och letade spår. Till slut kom vi fram till att det var min storebror som hade gjort det.
En BH och Hanna. Gud vad spännande tycker jag att så här, leka detektiver och bara, ja. Så här, man, men ja, bara gå omkring och leta efter ledtrådar. Och, det här kan vara ledtråd. Jättespännande. Här är en helt annan take på konstiga lekar där det står: jag och min flickvän brukar presentera oss som bror och syster. Fantastiskt roligt på tillställningar och fester. Den som håller masken längst vinner. Kul. Kan tillägga att vi är födda 76 och 79. Våra, vilka blickar när jag slätar av min syster. Vadå? Vi är bara halvsyskon. Nej! Roligt, ja, måste jag säga. Vad mycket roligt man skulle kunna ha om man var ihop med någon. Eller säger du, Martina? Man kan ha så mycket roligt. Visst, ja, jättekul. Om man är ihop med någon. Man kan hitta på saker. Syskon. Ja. Alltså, ja, syskon, ja. Alltså en relation. Man har så mycket kul. Man ska äta hela tiden. Ja. Man kan busa sådär. Du vet det här när man ligger i soffan med någon. Du känner inte igen det, Hanna. Men du vet när man ligger i soffan med någon och bara myser. Mm. Ja. Jo. Mysigt. Mm. Alltså någon människa. Ja. How to shut her up. Jo, en människa. Fan. Men jag har ju gjort det förr i tiden, har jag gjort det flera gånger. Ja. In the past. Åh, gud. Det är någon annan som har skickat in en jättekonstig lek här. Den är rätt lång, men skriver så här: dumma lekar, ja. Vi hade en lek vi höll på med under årskurs 7-9. Vi kallade den lappen. Det hela gick ut på att vi hade en grön lapp som man skulle försöka gömma i någons kläder. När man väl har gömt den i någons kläder så ska man skrika: hallå lappen! Då fick alla slå denna människa tills han har hittat lappen bland sina kläder. Ibland fick man den i matsalen. Eftersom alla klasser var med på detta så slutar oftast med att 20-30 pers stor slog på en person. Medan man rädd för livet låg på golvet och letade lappen så att det skulle sluta. Sen när man väl hittade den så var det ens egen tur att gömma in någon annans kläder. Haha! Det var faktiskt jävligt roligt då. Nu när jag tänker efter. Good times. Folk bröt lite revben, diverse spräckta läppar och ögonbryn. Men vad fan? Med vänliga hälsningar, tack för ett bra program. Gud vad roligt. Låter kul. Just det här, vad fan. Det är ju roligt. Ja, det här är också roligt. Niklas skriver: hej morgonpasset. När vi var yngre så lekte vi naken kurragömma. Det gick ut på att vi klädde av oss alla kläder och sen släckte vi ner i rummet eller huset. Och sen fick man känna sig fram och gissa vem man hittar. Synd bara att vi bara var killar. Det var roligt. Jo, men det där finns spännande lek. Det där finns idag. Det kallas oftast dark rooms. Va? Ja. Vad samspelten ni var. Jo, jag vet vad det är faktiskt. Ja. Man går runt och så får man känna och så... Är det här rooms på stan? Ja. Betalar man inträde? Jag vet inte. Ja, det lär man göra. Jag antar eller det. Är det hemma det är hos varandra? Det går alla variationer. Men... Norrköping var det nog säkert ett dark room. Så får man gå är det sexrum? Ja, så känner man lite grann och säger men det här känns ju bra. Så nej. Köttar man på varandra. Va? Yes, så är det. Har du varit på ett sexrum? Nej, men nej. Va? Det har jag inte. Har du varit i ett sexrum? Nej, men jag har väl koll på vad folk gör. Vad kostar det nu för tiden då? Jag har ingen aning, 175 spänn. Ibland har de 2 för 1 helgrabatt. Va? Mm. Jag har ingen aning. Nej, jag har bara hört att det finns sådana. Alltså, det finns billigt jättemånga... ändå, vad sa du? Har inte du varit på något sånt då? Nej, men nu när jag hör vad billigt det är kanske jag går. Där kan du ju unna dig ett sånt där sexrum. Ja, ja, visst, för fan. Du behöver inte vara där hela kvällen, kan bara vara någon timme. Ja, bara få känna och krama lite. Kladda runt lite. Ja, få lite mänsklig kontakt. Ja, fan. Ja, men det finns ju alla möjliga såna här ställen. Dark rooms, bastuklubbar och allt möjligt. Alltså. Glory holes och allt vad det är. Vet inte, Vi vet men det vad det sluta. Är. Jag bara tänkte men var det finns det? Glory hole, men jag skulle väl antagligen vända mig framåt då bara. Eller? Ja. Mm. Hej morgonpasset. När jag och min kompis var små. Jag vet inte vad som håller på händer just nu. När jag och min kompis var små. Ja. Så tävlade vi om vem som klarade av att ligga i frysboxen längst. Som ni kanske vet så blir det ett lätt vakuumsug i frysen. Och locket kan vara svårt att få upp. Speciellt för ett barn. Men det hindrade inte oss. Kul hade vi. Tills mamma kom in och såg vad vi gjorde. Hon pratade än idag om hur farligt det var. Ja, tack, det är ett bra program. Det där lekte vi också, det var jättespännande. Gömma sig man i frysboxen. Man hade så stora frysboxar med lock som man öppnade så. Ja, ja, ja. Och det var väldigt spännande fullt lek. Med älgkött. Fullt med älgkött. Ibland fick man plocka ur lite för att man skulle få plats. Jättespännande lek. Ja, ja, det minns jag mycket väl. Kul. Det är någon annan som hört av sig som skriver... Åh, gud.
God morgon, bitches. Min storebrors gamla klasskompis lillebror, wow, långsökt jag vet, skriver de här i parentes, lekte med en sax som slog ihop framför ansiktet på sig själv samtidigt som man drog undan huvudet. Det slutade med en klippt av sig näsa, men det vet jag inte om jag tror. Nej, du kan inte hålla på och ljuga nu för att komma med i programmet. Men det låter ju lite att man har en, och sen ska man själv, eller att den andra står och kyla. Det kan jag tänka mig. Det låter som en dum lek som någon skulle komma på. Ja, dum. Jag måste säga till alla barn, för det är höstlov nu. Inget utav det här ska ni göra. Nej, nej. Ingenting. Ni ska spela dataspel hela dagarna och kolla på film. Ja. Det är vad ni ska göra. Eminem, The Monster, featuring Rihanna, ska jag väl säga också. Mm. Man hörde ju mycket Rihanna. Herregud, det var ju, det började lite osäkert, men sen så brakade det på när folk kände att här finns det liksom ett outlet, här kan jag vara öppen med vad jag lekte för knas när jag var barn. Ja. För att det har kommit väldigt, väldigt många sms under morgonen med oroväckande många. Ja, farliga lekar och konstiga, tvivelaktiga ibland, men väldigt roligt att läsa. Faktiskt. Väldigt gulliga lekar, förlåt. Någon skriver så här: hej bästa kompisar, när jag och min kompis var små så drack vi Sprite, men tog bort E-et och det blev sprit. Vi låtsades att vi blev fulla och dansade som vi trodde fulla människor gjorde. Puss. Ja, roligt att liksom bara... Att leka att man var full var ju spännande, ja, bara i sig. Och leka att man rökte. Ja, men sådana chokladcigaretter. Oh, men det Gud. Fick jag aldrig. Fick aldrig några. Jag rökte vanliga cigaretter, ja. Ensam i skogen. Satt och bolmade för dig själv. Så ensam. Så dåliga lungor redan vid 11. Åh, fan. Trist. Dumma lekar, ja. När vi var i högstadiet så lekte vi en lek vid namn Leken. Det gick ut på att vi var ett gäng, typ 5 stycken, så låtsades misshandla en kille nära en väg. Stannade bilen, sprang alla utom han som blev misshandlad. När föraren gick ut, ut skulle killen säga: du har blivit blåst, lurad och bedragen. Sen skulle han lägga benen på ryggen och springa efter oss andra, hälsar Hugo. Mycket, det var någon också som hörde av sig som att som så här, vi gömde oss för bilar. Ja, ja, precis. Och det där är ju också väldigt roligt när man liksom bara tar, så ska gömma sig fast man, det är ingen det som bryr sig. Ingen som reagerar. Nej. Man är helt ensam. Nej. Ja. Men det är ingen som ser den heller. Men det spelar ingen roll då. Smyger. Ja, det är ändå roligt. Jättekul. Det var någon som har skrivit, jag tappade bort det sms:et, men det var någon som skrev att hen och dess syskon brukade eller kompis brukade tända en liten eld och så skulle man kasta sig på den för att släcka den. Men vid något tillfälle blev elden för stor för att kunna kasta sig på, så det var bara lägga benen på ryggen och höra sirenerna ljuda. Ja. I vissa lägen måste man bara ge upp, helt enkelt. Lilla Namo med Badman i morgonpasset i P3. Vi har fått ett sms från signaturen Rills. Och här får vi ju då verkligen uppmana att inte göra, att inte gå i hans eller hennes fotspår. Okay. Så här står det: jag och min bror knöt min lillebror runt händer och fötter och la honom i en papplåda. Sen högg vi i den med saxar. Det var kul tills vi råkade hugga honom i halsen. Ingen djupt sår. Va? Men det kunde gått illa. Nej. Åh, Gud. Alltså det är så sjukt. Nej, det är så sjukt. Gör inte det här nu någon gång. Wow. Med en papplåda och sen hugger knä. Och knyta fast han. Nej, det är så... Varför? Så att han inte kan komma loss eller? Ja. Wow. Med saxen. Jag trodde min brors var jobbig när han fes på mitt huvud. Nej, men... det är ju ingenting. Det var ju bara gulligt det. Ja. Oh, I love you, bro. Ja. Jag gör också det här, Kalate. Christer och Kalate. Cool. Vi är så lyckliga med våra familjer. Ja, det är mysigt att ha en brorsa. Ja, det tror jag säkert. Vi ligger inte med dem dock. Nej, det är klart det inte görs. Det gör man ju inte. Med syskon.